Mastak här från MMA-nytt och vi står här i Uppsala Fyrishov med ingen mindre än George Sahlfeldt. Läget? Bra, bra. Själv? Det är bara bra. Bara bra. Hur kom det sig du här? Jag är ju ett MMA-fan i botten så att jag är här som åskådare. Det ska bli kul att se. Det är både thai-boxning och MMA idag. Är det Jörgen som intresserar mest eller? Ja, absolut. Jörgen lockar ju mest. Men det har varit bra thai-boxningsmatcher också. Så det mesta är intressant inom kampsport tycker jag. Jag tänkte ställa en fråga som ingen har fått höra svaret på än och ingen som har ställt frågan. Hur är det att vara ordförande? Ja, men det är ju roligt förstås. Det känns som ett viktigt uppdrag i ett så pass ungt förbund. Det finns mycket kvar att få på plats. När det gäller säkerhetsdelar och den infrastrukturen så har vi jobbat väldigt mycket. Och det är väldigt gediget. Men sen finns det en massa andra saker. Allt från utbildningar till hur vi ska hantera våra idrottare, möjligheter för dem att utvecklas, våra föreningar. Så det finns mycket kvar om man jämför med andra förbund. Vi har fokuserat mest på säkerhetsdelarna och arrangemangen. Och där är jag väldigt nöjd. Men det finns mer att göra. Så att, det är spännande. Hur är det att ta över August då? Ja, men det är roligt. Han hade ju en väldigt tydligt fokus på det här med tillstånd och säkerhetsdelar. Och jobbade väldigt hårt för att sätta det på plats ordentligt. Och var tydlig med att när det fanns på plats så skulle han fokusera på andra saker. Så, nej men det är roligt. I första månaderna så hade vi en del kontakt och pratat om en del detaljer. Men sen dess så har det faktiskt inte varit särskilt mycket. Nu har jag börjat känna att jag kan flyga själv här. Alltså. Känns det eller kändes det som om du hade mycket att leva upp till med tanke på vad August har gjort för svenska MMA? Ja, det beror på. Jag ser det mer som en ny fas. Va? Alltså svenska MMA under August har ju handlat väldigt mycket om att etablera sig och få tillstånd. Och, under den perioden satt jag i kampsportsdelegationen. Va? Så jag såg mycket av det jobbet både inom MMA-förbundet och de andra förbunden. Va? Men nu har ju så att säga, MMA-förbundet fått den stora delen av de tillstånd man behöver. Och då handlar det om att utveckla sporten och bygga organisation. Och det kanske egentligen de sidor som är starka hos mig sett till min erfarenhet och min bakgrund inom mitt yrke och sådär. Så att jag ser det som lite två olika perioder faktiskt. För August hade ju två läger. Folk som hatade honom och folk som tyckte om honom. Hur känns det att veta det i bakgrunden att det kan finnas folk som kommer hata dig också? Ja, nej, men jag tror så är det alltid och jag tror att det är viktigt att folk får ha sina åsikter. Va? Oavsett vad man är ledare för så ska man vara beredd att kritiseras. Och sen lika så tror jag att en ledare måste stå för sina beslut. Är det så att jag tycker att någonting är rätt så kommer jag driva den linjen och har jag majoriteten med mig så kommer de tycka att det är bra. Va? Men sen kommer folk alltid tycka att det finns saker som man gör dåligt och det är deras rätt att göra. Och, jag tror, och deras rätt att uttrycka. Va? Så att, jag ser inga problem med det och jag tror att så länge det finns ett berättigande för min kompetens och det jag gör, då kommer jag ställa upp. När någon annan är bättre att ta den här rollen så ska någon annan göra det. Vad vill du uppnå med din roll som ordförande i MMA-förbundet? Jag vill att MMA ska etableras ordentligt som en sport i Sverige. Jag vill att vi ska vara precis som vilken annan idrott som helst och att våra idrottare har precis samma förutsättningar som vilka andra idrottare som helst. Jämför man med fotbollsproffs, ishockeyproffs till exempel så har vi en bit att gå. Va? Men jag vill att vi ska nå samma nivå. Vi ska också ha samma, de ska också få samma respekt. Vi som har sett mycket från insidan i den här världen vet hur hårt de tränar. Vet vilka så här, idrottsliga prestationer det här är. Men också vilka idrottsliga värden det finns i det här. Och många gånger så överskuggas det av fördomar och även i viss utsträckning av den marknadsföring vi själva använder oss av. Va? Så jag skulle vilja lyfta fram mer av de idrottsliga värdena, att idrottarna får ta mer plats och att det blir accepterat och respekterat precis som andra idrotter i Sverige. Har August fortfarande ett finger med i spelet? Nej, alltså du menar i förbundet? Ja. Nej. Alltså det finns ju en styrelse som hanterar alla frågor. Så kan man komma ihåg att styrelsen i MMA-förbundet hanterar ju mest ansökningsfrågor. Så det är en ganska liten verksamhet idag. Så att om du är en medlemsförening och vill arrangera en gala så skickar du in ansökningar. Och så finns det en domarkommitté som hanterar licenser för domare och sådär. Men så här, utöver det så finns det inte så mycket som MMA-förbundet gör idag. Va? Och där skulle jag vilja stärka MMA-förbundets roll. August har sagt vid flera tillfällen att han inte vill vara engagerad på det sättet som han var tidigare. Han vill ta ett steg tillbaka och fokusera på andra saker.
på ett sätt kan man tycka att det är synd. För mig som kommer utifrån så är det lite synd att det tappar en del av hans kompetens. Så, va? Men å andra sidan så förstår jag, för att det är precis som du beskriver, så finns det mycket uppfattningar och flera läger. Och jag förstår att han känner att han har gjort sin del, och sen så får andra göra ett annat jobb. Va? Men i dagsläget, så nu är jag med som poängdomare här på IRF i Uppsala. Men någon annan typ av uppdrag för förbundet har han inte i nuläget. Man får ju höra mycket av de här nej-sägarna bakom August. Att han egentligen har inte... Han har bara flyttat på sig själv. Nu är det du som står... Alltså, försöka komma fram till att du ska vara hans högra hand. Ja, men jag tror att det kanske är folk som inte känner varken mig eller har sett, så att säga, hur det här går till i praktiken, va? Hur arbetet i styrelsen går till, va? Och sen är det så, jag har ju så här, ingen anledning att så här, vara någons högra hand, va? Jag är ju invald baserat på den kompetens jag har, och jag menar, till vardags så driver jag företag och håller på med organisationsutveckling och så här, så jag tror att det skulle vara väldigt märkligt för mig att låta mig dirigera som någon person. Sådär. Det, jag tror också folk som har träffat mig och såhär, arbetat med förbundet nu kanske också ser att jag står rätt tydligt på egna ben. Kan inte du berätta lite mer om dig själv? Jag har hört att du är hobbyfotograf. Hur går det? Jo, ja, hobbyfotograf med betoning på hobby. Jo, nej, men det går bra. Jag försöker, precis som den där kameran, försöker jag lära mig lite grann. Men du vet att vi är på MMA Nytt söker fotografer. Är det så? Ja, jag kanske kan få praktisera. Jag kan ha en sån här prao-skylt. Du kan hålla kameran vid nästa intervju. Ja, jag kan försöka. Jag ska göra mitt bästa. Nu till en fråga som många verkligen vill veta svaret på. Vi vet ju att UFC har varit här i veckan. Men vi vet inte vad snacket har gått kring runt. Eller jag vet på ett ungefär, men jag vill höra det från dig. Ja, men det stämmer. Vi har träffat representanter för UFC vid några tillfällen. Och de är intresserade av den svenska marknaden. De ser att det finns stort publikintresse. De ser att det finns duktiga utövare. Och så här, vi från förbundet är ju klart intresserade av att en sån arrangör kommer hit vid något tillfälle också. Sen så handlar det väldigt mycket om, för deras del, att det ska passa i tiden och att det ska passa med deras övriga satsningar. Det är ändå en stor värld, och det finns många olika länder som är intresserade av att de kommer. Men man kan väl säga så mycket att här i Europa så tror jag att vi ligger högst på deras karta efter UK. Det är min uppfattning. Vad får du att tro det? Nej, men alltså, jag, det är min bedömning utifrån det intresse som de har visat. Va? Och jag tror att den typen av efterforskningar som de har gjort här och den typen av kontakter de har tagit tyder på att de är, så att säga, har kommit ganska långt i sina tankar om Sverige. Och det tycker vi naturligtvis är trevligt. Och jag försöker vid varje tillfälle när jag träffar dem och pratar med dem att pusha för att Sverige är en bra marknad för dem, och att våra idrottare skulle kunna uträtta väldigt mycket saker i UFC. Så förhoppningsvis så kan vi se dem här vid något tillfälle också. Men sen ska man komma ihåg att vi har många duktiga arrangörer i Sverige också. Och det är viktigt att de arrangörerna också får ta plats. En följdfråga då. Hur många gånger har du träffat dem? Ja, jag har träffat dem vid tre tillfällen, vid två tillfällen i närtid. Varav ett var igår kväll. Igår kväll? Så de är fortfarande i Sverige? Nej. Du säger att Sverige verkar ha en stor... Vad får du att tänka så? Alltså, vad är det de har visat så att du kommer med de orden? Nej, men alltså, det finns väldigt mycket intresse i Sverige. Och jag menar, de mäter ju trafik till exempel på sina sidor och ser att det kommer en så här, proportionellt sett stor del från Sverige. Samtidigt så är det ju en väldigt liten befolkning vi har här. Och det ska man vara medveten om, att det finns andra marknader där det finns betydligt mer folk. Men det är också så att publik är ju inte allt som är viktigt för dem. Utan det är ju också möjligheter till tv-sändningar och så. Vi ligger kanske en lite av i tidszon för dem. Samtidigt konkurrensen med andra europeiska länder och sett till att de ska vara i Europa. Va? Så har vi fördelar med Tyskland som de har testat lite grann. Frankrike som har sina bekymmer med av legala skäl och sådär. Så att jag tror att det är en intressant marknad för dem. Men våra nackdelar är ju naturligtvis, vi är en liten befolkning som också är ganska utspridd. Även om, kan säga, Stockholmsområdet har så här, en större del än så är ju, vad jag förstår, över 60% bor ju så här, på andra orter och på landsbygden i Sverige. Så att
Det finns det sånt som talar både för och emot. Va? Men som sagt, jag tror mig ha upplevt så mycket av deras diskussioner att de är klart intresserade. Vet du vad det är för gala de kommer komma hit med? Fight Night eller en fullskalig gala? Jag vet faktiskt inte i dagsläget. Nu ljuger George. Nej, men jag tror också så här att det är också viktigt att de har möjlighet att gå ut och berätta och säga vad det är de vill göra. Va? Och jag tror att det är dumt av oss att föregripa det. Och även om jag kanske vet en del saker så vet jag inte allt. Och då vore det dumt att gå ut innan de går ut och säger någonting. Va? Hur mycket kan du bekräfta då? Kommer de komma nästa år? Nej, jag kan bekräfta så mycket att de har tittat på Sverige och att de har tydligt deklarerat att det är en intressant sak att komma hit. Men de har också sagt att det finns andra saker som är intressanta. Så det är det jag kan bekräfta, att jag har träffat dem. Vilka andra saker är intressantare? Ja, det finns ju flera länder. Jag menar, de har ju berättat om att de har planer för Asien. De har ju varit i andra ställen i Europa också. Så att... Det finns satsningar brett hos UFC, alltså. Hoppas vi får plats där bara. Jag har ju ganska god kontakt med UFC också. Man får ju säga, vad får dem att få så stort intresse för lilla Sverige? Har du tänkt på det någon gång? Ja, nej, men jag tror att det är en kombination av saker. Jag tror att dels så är det ju naturligtvis att vi har en infrastruktur kring de här sakerna när det gäller ett förbund. Alltså att vi har sanktion, det är viktigt för dem. De vill inte åka någonstans där den typen av saker kan bli problem. Där det kan verka som att de håller på med något som inte är sanktionerat av landet där de finns. Vi har ju det på plats här i Sverige. Vi har ju ett regelverk som så här, motsvarar Unified Rules som man skulle kunna arrangera matcher. Så jag tror att det är en del. Så finns det väldigt duktiga utövare i Sverige. De har ju ögonen på det. De vet vad det finns för folk här. Och sen så tror jag slutligen just att det finns ett ganska stort intresse. Och återigen, ett ganska stort intresse relativt den befolkning vi har. Så jag tror att det är de sakerna sammantaget. Men det är också en bra grej att kanske fråga dig nu. Absolut, absolut. Det kommer vi göra. Vad tycker du själv om MMA? Nej, men jag tycker att det är fantastiskt intressant. Jag menar, om man har hållit på med kampsport, det är många av oss som kommer från andra kampsport. Jag har ju min grund i karate. Och att just så här, den här idén som uppstod att olika kampsporter ska möta varandra tyckte jag från början var fascinerande. Och sen kan jag tycka att när UFC och även andra organisationer fick regelverk som så här, motsvarade ett idrottsligt utövande på ett sätt som så här, appellerade mer till mig, då blev jag ännu mer intresserad. Så jag tycker, för mig är det lite som Formel 1 för kampsport. Men med det sagt så tror jag också att man ska vara medveten om att de här proffstävlingarna vi ser, det är ingenting som vem som helst kan hålla på med. Jag tror att det kan vara viktigt att påpeka för folk som kan tycka att det ser otäckt ut, att de här idrottarna är väldigt, väldigt väl förberedda för det. Man får ju vara försiktig med vilka ord man använder. Det finns ju folk som använder misshandel och ord som det när de beskriver MMA. Det är ju helt fel, det är en sport. Ja, nej, men alltså, som det mesta här i livet så det finns ett uttryck som heter in the eye of the beholder. Alltså att det är alltid den som betraktar någonting som har någon form av tolkningsföreträde. Jag tror att man måste respektera att folk inte tycker om MMA, precis som man måste respektera att folk inte tycker om andra saker. Däremot så tror jag att det är viktigt för oss att uttrycka de värden som finns i det här och samtidigt också verkligen påtala den bilden kring säkerhet, kring idrott som vi verkligen gör. Men sen kommer det alltid vara så att folk inte kommer uppskatta det vi gör. Det får man väl vara medveten om. Favoritfighter? John Jones just nu. Han är som fighter. Fighter du hatar då? Jag hatar ingen. Jag tror inte på att hata någon. Jag tror det tar för mycket energi. Det är bättre att fokusera på kärlek och respekt. Va? Just det. Vad tycker du om Chaelsonens mediauttalanden? Ja, alltså Chael, han är intressant personlighet. Han är ju verbal och smart och sådär. Och sen använder han det rätt mycket till att flama till situationer. Va? Och det, om man ser ut ekonomiskt perspektiv så kan det vara framgångsrikt. Han kan få stora matcher på det sättet. Det är ju inte osannolikt att vi kommer se en sån framöver. Samtidigt så kanske det kan ge mindre positiv sida att sporten framstår i mindre positiv dagar. Va? Det blir lite för mycket wrestling för min smak. Va? Samtidigt så måste jag erkänna att jag har skrattat
åt hans kommentar många gånger, så att han är också rolig. Men det, jag tycker det där är en balansgång med trash talk och sådär. Jag tycker det är svårt. Jag är lite mer good guy-hållet, sådär. Jag gillar det mer. Men... Har du varit på någon UFC-gala? Ja, jag har varit på flera stycken. Jag har varit på de som har varit i UK. Så du har sett Alex fightas? Ja. Jag satt och hejade där, ringside. Nästa gala då? Ska du gå på den? UFC 138 i England. Ja, jag är faktiskt inbjuden till den. Så att jag ska åka dit och titta på den och träffa lite folk där. Hur blir man inbjuden till UFC? Nej, men man har ju en löpande dialog med dem. Det är ju så, va? Och som jag sagt, de har ju varit här och träffat oss och sådär. Och vi håller en löpande diskussion. Vissa har det bra. Ja. Predictions då? Vad tror du om Papi Thiago? Pappis storseger, lätt. Nej, men det är klart att det är en tuff matchning, så här, första matchen i UFC. Men jag tror på Pappi. Pappi ser otroligt stark ut. Och jag har hört också en del från hans kompisar som han tränar med att han är grym, va? Jag hörde någonting om att de var på ett träningsläger i Holland här. Vi var ju med honom där. Ja, jag hörde det. Så jag tror jättemycket på honom. Men det är klart, det är en tuff grej, tuff match att börja med. Men samtidigt vinner han den, så har han direkt en position. Så jag kommer sitta där i alla fall. Tack för intervjun. Vi ses i Birmingham. Tackar.